jag har honom. Icy! Överraskning! Åh nej! Hila! Vad har du gjort? Jag hade nästan lyckats glömma bort den här. Vilket kap! Släpp honom nu! Och missa allt skoj, jag skulle inte tro det. Vi väntar på er i legendariumvärlden. Hila! Stopp! Jag följer efter honom. Flora, vänta! Och en grundlig eld! Magiska Winx, Mythix! Flora, naturens fe! Ha ha ha!